vilken världsdel ligger Australien och Nya Zeeland? Nej men gud, jag har helt hjärnsläpp. Jag skriver Australien, jag vet inte, det är väl en... Oceanien. Oceanien, ja, såklart det är det. Vilket är Australiens nationaldjur? Men gud, vad heter de? Ge mig första bokstaven. K. Vilken är Australiens huvudstad? Ah. Det är Oslo första. C. Vet jag att det är. Vet du. Vet du? Mm. Ja. Lite tjuvkikande kanske. Vad tycker ni om era insatser? Nej, katastrof. Åh, jag skäms.